Ja, då har man fallit. Jävla ishalka. Då ligger man med förlamande ben och sånt skit. Jag halkar precis där. Försöker ta mina kantjäveln. Fick inget fäste. Slog mig i huvudet och nu ligger jag här. Det är kanske sista ni hör om mig. Det enda jag kan leva på är min snus. Ett helvete. Jag kan bara vänta någonting som hjälper mig. Det är faktiskt ganska skönt. I've been fallen. Vad gör du? Jag ramlade. Vill du hjälpa upp? Nej. Jag vet inte. Hör du, vad ska du göra på backen eller? Jag väntar tills jag har fått till min vila. Är det bra? Ja. Kom du upp? Ja. Det hjälpte? Nej. Så, ligger det här sola då? Det är bara mulet. Varför ligger ni för en skön jävla kort nu? Jag vill survive. Walking down the back. Gjorde skit ont i benen. Ja, och huvudet. Som jag ramlar igen dåligt, helvete. Jävlar. Jag är räddad. Tack och lov.